Och sen att alltid gå till botten, att lära sig om det som man har, som gör ont på något sätt. Om det är så att jag har jätteont i ryggen, lär mig om ryggen då. Ta reda på vad som finns och undersök vad som kan hjälpa mig överhuvudtaget. Hej och välkommen till Yogiskt, en podd om yoga och meditation. Jag heter Jenny. Och jag heter Cecilia. Hej. Hej. Jenny, hur mår du idag? Jag mår bra. Ja. Hur mår du? Jag mår också bra. Ja, det är fortfarande varmt. Ja, jag är så svettig. Ja, jag med. Så det är tur att det inte syns. Ja. När vi sitter här och pratar i ett ganska varmt rum. Den här sommaren har ju varit lite av en... Jag ska inte säga, en chock har väl varit för alla att det har varit så varmt. Men jag är ju en person som väldigt ofta, nästan alltid fryser. Mm. Så att inte frysa alls, det är ju helt ovant för mig. Ja, jag fryser inte så lätt. Men jag tycker också att den här värmen har förändrat ens aktiviteter över sommaren. Det har varit lugnt. Den här sommaren, är det inte så? Jo, och någonstans tror jag att, i alla fall för min del, förståelsen för behovet av siesta i länder där det är varmt hela tiden på sommaren, alltså mycket längre perioder, och hur man måste spara och gå ner i energi. Ja. Det är ju vi, när vi åker, nu säger jag kanske generaliserar sig, vi nordbor, eller vi som bor i där det finns tydligare årstider. Mm. Vi utnyttjar ju tiden maximalt när vi åker till varma länder oftast. Ja, men vi var på stranden 12 timmar ungefär. Och tanka in allt det här ljuset. Ja, nej, så att det är varmt som sagt. Men annars då? Har du gjort någon yoga? Mm, satt-kriya. Mm. Jag har fastnat i satt-kriya-träsket. Ja, man kan säga det. Ja. Ja, men det har varit väldigt mycket. Och jag har frågat mig lite, jag ska säga lite, för att jag har inte valt att gå så mycket på djupet i det. Varför den attraherar mig så mycket just nu. Men jag konstaterar att den gör det och att den, jag får en väldigt skön energi av den. Och så har jag kombinerat med den här meditation to totally recharge you. Ja, jag försöker göra den här prokrastineringsmeditationen. Men jag gör den på kvällarna, för jag tycker den känns bäst där. Men jag måste fråga dig, när du gör satt-kriya, är du en sån här som skriker jättehögt satt-namn? Nej, men det har ju mycket mer på att jag bor ihop med flera andra människor som inte vill höra. Nej. Men som, ja, men ibland så på tidiga morgnar till exempel, som jag kan göra den på, så om jag gastar satt namn allt vad jag kan, så väcker jag ju alla. Mm. Och det vill jag ju inte. Mm. Om de vill sova så vill jag att de ska få sova. Ja, nej, jag tyckte när vi gick vår lärarutbildning för många år sedan, så lärdes den alltid ut. När någon gjorde den, så var det alltid med ganska kraftfull intensitet. Alltså man sa satt så det hördes och sen nam. Och det där kunde jag bli stressad av, för jag gillade inte riktigt det. Och sen så mötte jag någon lärare som gjorde den väldigt lugnt och mjukt. Och då blev jag lite så här, man kan säga satt nam och ändå vara i kraftig energi. Men det behöver inte vara något som låter. Nej, jag så tänker mycket. Nästan alltid vad det gäller yoga och energi, i alla fall när vi har sådana specifika sekvenser eller krior, att det är ju intention mycket, att följa intentionen och följa energin hela vägen ut i rörelsen eller i andningsmönstret eller vad det är. Och jag uppfattar att det blir, även om man inte tar i för kung och fosterland i kraft, så kan man ha väldigt mycket intensitet i ett satt namn till exempel. Ja, precis, utan att det låter. Och det är ju också så att då kan man göra den oavsett fysisk form. Mm. Sittande på en stol och ändå få ganska mycket power. Och är det någon som lyssnar nu och undrar vad tusen satt-kriya är, så har vi i tidigare avsnitt pratat om den och också länkat till hur man gör. Så det är bara att prova. Ja, vi kan under det här avsnittet så kan vi faktiskt länka till det också, så att vi har det direkt kopplat. Ja. Men du, nu måste vi ju gå direkt på pudens kärna. Ja, visst, det är ett bra uttryck. Ja, jag vet. Särskilt om man gillar pudlar. Och vad är ens en
pudels kärna? Jag vet inte var det kommer ifrån, men jag träffade en pudel här om dagen och jag borde ha frågat. Men, ja, du träffade en halvpudel för 30 sekunder. Ja, jag vet, men halvpudlar räknas inte. Nej, förlåt Simon, han räknas jättemycket, men jag tänker inte på honom som en pudel. Nej. Faktiskt, för han har inte ens pudelnos. Nej. Precis. Han har en annan typ av nos. Ja, men det är sant. Ja. Men återigen, vad är pudelns kärna idag? Vi börjar på smärta. Mm. Vi ska prata om detta ämne som vi förstås märkte var mycket större än vad vi först tänkte oss. Så det kan nog bli flera avsnitt. Men smärta ska vi ägna oss åt. Och jag hoppas det går smärtfritt. Ja, det var jätteroligt. Men det här är ett mycket spännande ämne och vi ska börja med att ta en titt på det så här. Ja, och det är just, det är precis som du sa, när vi tittar på smärta, vilket komplext, vilket gigantiskt område det är och vad det varierar spektrat på vad det kan handla om. Ja. Det är ju allt ifrån hur stark den är, hur den känns, var den känns, om den är fysisk eller om den är emotionell eller om den är psykologisk eller vad det nu. Det finns så många olika färger på den här paletten, så därför så kändes det inte mer än rätt att säga att vi börjar på det. Ja, och som du sa, vi kommer prata om både fysisk smärta och sen alla andra former. Mm. Men jag skulle vilja fråga dig om vi börjar i den fysiska smärtan. Ja, och nu slänger jag med en fråga, du kanske inte är förberedd, men då kan du fråga mig. Precis. Som har ett väl förberett svar. Nej, men när kände du senast fysisk smärta? Kan du beskriva? Har du någon bild eller någon berättelse? Ja, faktum är att när du frågar mig så, så är ju... då kommer det upp ett minne av en ordentlig fysisk smärta. Mm. Inte så här att jag hade lite ont i hälsenorna eller någonting sånt där. Som ju förvisso också är smärta och som kan vara besvärande på alla sätt och vis. Men jag tänker på en natt på sjukhus som jag hade. Mm. När jag vaknar upp, jag har haft då lunginflammation. Mm. Och den har pågått och den bråkar en del med mig. Och som sagt, jag är inlagd för andra gången. Och jag vaknar upp mitt i natten och kan inte andas. För att varje gång jag tar ett andetag så skär det genom hela bröstkorgen. Mm. Mm. Och jag förstår och vet inte vad det här är för någonting. Och jag blir väldigt, väldigt förskräckt och väldigt rädd. Och då börjar man ju andas häftigare. Och det är klart att jag med yogisk erfarenhet kan... fokusera på andas genom näsan, vilket jag också gjorde. Men, det ska också sägas, min rädsla var helt primal. Mm. Jag tänkte, jag kan inte andas, jag kan inte andas, jag kan inte andas. Och parallellt med det så kunde jag ha viss närvaro till vissa verktyg, men det var otroligt skrämmande. Mm. Och sen så eldades ju kanske det här på av att min rumskamrat blev livrädd för vad som hände med mig. Och det var mitt i natten och fel på larmknapp och såna här saker. Den skärande smärtan som jag har ju varit tidigare i mitt liv. Det är klart att jag har haft små saker, men inte så mycket fysisk smärta. Det var överväldigande, helt enkelt. Så det var verkligen en ny upplevelse för mig att vara tagen i besittning. Mm. Jag tror att det summerar det hela. Mm. Att det var, du fick hjälp, va? Ja, jag fick hjälp, men det tog lite tid, vilket gjorde att jag kunde odla skräcken på plats och ställe lite grann. Och sen så blev det lite syrgasmask och ett försök att vidga det, för då hade jag utvecklat lungsäcksinflammation. Vi har pratat om det här någon gång i podden, men det är ganska vanligt att det händer efter man har fått lunginflammation. Eller, jag vet inte hur vanligt, men det är i alla fall inte ovanligt. Och det gör ont. Mm. Och det är också så att det finns en konstant påminnelse, för att jag fick ju någon form av ärrbildning på min lunga sen som inte riktigt har gått över, så att jag kan känna det där varje dag. Ja, förlåt.
Jenny pekar på en bok. Just det, vi har en bok som heter Du kan hela ditt liv av Louise L. Hay, som många säkert känner igen. Det är en gammal bok som handlar om olika sjukdomstillstånd, och det finns en uppslagsdel där som är väldigt intressant. Så det var lite så jag tänkte, det här med lungorna och skadan. Så att jag, ursäkta om jag distraherade dig. Ja, men det är ingen fara. Det var ju, för vi pratar ju lite om det här och mappar ju de olika tillstånden vi själva har varit med om, eller som någon vi känner eller kommer i kontakt med har varit. Men i alla fall så finns det ett smärtband kvar, så att den här smärtan kan ju, även om det inte gör ont på mig på det sättet idag, så finns det i vardagen en påminnelse av just den här hur det kändes. Ja, hur det kändes, ja. Har du haft, har du något smärtminne sådär i närtid? Ja, det har jag. Och det är ju inte så långt bort. Det är ungefär för ett år sedan när jag gjorde min operation. Och, eller jag gjorde den inte, men jag opererades och tog bort min livmoder. Och då hade jag ju självklart jätteont när jag vaknade upp. Och de frågar vad man har för nivå på smärtan. Ja. Och det där tycker jag är så svårt att säga. Men jag slängde ju med någon siffra på 8 eller någonting sånt där. Mm. Och så fick jag, och det här var, jag var fortfarande kvar i operationssalen, och då fick jag smärtlindring genom dropp. De hade kvar det, så att jag fick, så de sa, vi ska liksom få ner smärtan tills vi ska flytta dig, och det var ju väldigt snällt. Så helt plötsligt, med hjälp av medicin, så var jag nästan smärtfri. Det gick väldigt fort, men jag var ju väldigt drogad också, påverkad. Och sen flyttades jag, och sen togs det där bort, droppet, och sen hamnade jag i min sjukhussäng, för jag skulle ligga kvar till nästa dag. Och hade fruktansvärt ont. Alltså det bara, då försvann ju den här smärtlösheten. Det bara kom tillbaka som ett jättetillstånd. Och jag är inte så van vid fysisk smärta. Och jag fattade inte riktigt heller att jag hade så ont. Utan där var det också en sänggranne som sa, du ska ringa på klockan för du har ont. Jag hör det på din andning. Ja. Och jag var så där, också som den yogi jag är, så försökte jag andas på alla möjliga sätt, långa, djupa, och jag hade så ont så jag kunde inte göra det. Nej. Det är ju det som är grejen. Att det kan vara så illa att jag visste att jag skulle göra det. Jag försökte slappna av, men jag hade så otroligt ont. Och sen fick jag under dagen olika typer av smärtlindring, och inget hjälpte riktigt. Tills de hittade på, de upptäckte, de kom på vad de skulle ge mig. Och det fick de inte ge mig för mycket av. Så att jag hade ett besvärligt dygn faktiskt. Eller 12 timmar, ett halvt dygn av smärta. Och den är ju helt borta nu. Jag kan komma ihåg hur den kändes, hur intensiv den var, och hur jag var inte rädd, för jag visste vad som hade hänt mig, och jag visste att det skulle gå över. Men det var ändå så otroligt påträngande, och jag vet att jag tänkte att jag skulle aldrig kunna leva med smärta. Jag skulle bli galen. och oavsett nivå och allting sånt, så var det, det tar över. Och det är väl, det kidnappade just hela mig. Ja, och det är väl just en sån sak. Och man kan säga, all smärtgradering kan man ju säga att den är subjektiv. Sen är det klart att man kan också titta utifrån att det där gör ont om man tittar på något speciellt tillstånd. Men annars så får man ju bedöma själv. Ja. Det är ju precis som, vad ligger du på? Det är en skala 1-10 som man förhåller sig till. Ja. Och det är ju rätt fascinerande att det är så. Det säger ju en del om hur mycket den bor i kroppen och hur subjektiv den är också. Mm. Att den är kanske, det är inte så enkelt som att det bara handlar om just huden. Det har med hjärnan, det har med utsöndring av hormoner att göra och så vidare. Så som allt med kroppen när det är hormoner, så är det ju komplext. Ja, det är väldigt intressant. Och sen är jag har inte så mycket smärta, precis som jag säger, men jag har börjat få lite huvudvärk som inte liknar vanlig huvudvärk. Lite mer åt migränhållet. Mm. Och den smärtan är ju så otroligt annorlunda den här som var då akut för att jag var nyopererad. Så den är också väldigt spännande. Och det kan vi återkomma till lite grann mer när vi pratar om hur man lever med smärta och allting sånt. Men om man bara, vi har ju sagt det, eller som du nämnde, smärtan, det är ju hjärnan som är inblandad här. Ja, om man ska ta en snabb variant. Mm. Så alla vävnader i kroppen är ju utrustade med olika känselceller, skulle man kunna säga. Som är, de här, vi har ju, beroende på var det är på kroppen så är det olika mycket. Det kan man ju känna som man nyper sig på armbågen till exempel. Eller om man nyper sig på läppen eller på kinden. Det är ju skillnad.
Men de är ju, de här vävnaderna blir ju med de här känselcellerna eller nerverna, är ju känselkroppar är väl egentligen uttrycket. De är ju känsliga för kyla, för värme och för vad som kan kallas för mekaniskt tryck. Ja, ett slag eller något sånt. Vad det nu kan vara. Och när det händer så kommer hormon att frigöras. Prostaglandin är det väl. Och prostaglandin ger upphov inte bara till smärta utan kanske inflammation och feber och sådana här saker också. Det här är verkligen kort varianten. Ja, det här är inte läkarutbildningen. Nej, så här. De säger lite mer och lite andra saker. Men och då, en snabb kurs. Men precis, och då retas de här känselkropparna. En signal ut till ryggmärgen och sen upp till hjärnan och samtidigt till kroppens muskler. Ja. Och när den kommer till kroppens muskler då är det en smärtreflex som händer. Och sen så hjärnan och då registreras smärta. Ja. Och det var väl egentligen i och med den här snabb hobbyvarianten på förklaring som man kan säga att det här är ju en av anledningarna till att det är komplext. Som allt i kroppen egentligen. Så när vi pratar om kroppen och det fysiska som på ytan kan verka så enkelt att det gör ont i handen så är det en större story bakom, men så ser det ut i alla fall. Och får jag flika in en sak? Ja. Jag tycker att smärta är så intressant att prata om, för det är så många som har ont. Och då pratar vi om fysiska smärtor, för fysiska smärtor är någonting vi pratar om ohämmat, till skillnad från emotionell smärta som man kanske är lite mer hemlig med eller inte vill uttrycka. Men det räcker ju att gå på vilken arbetsplats som helst eller bekantskapskrets som helst, så har folk ont i knät, ont i ryggen, de har ont i huvudet, de har ont i magen, de har ont i hälen, de har ont i tårna. Och det kan vara idrottsrelaterat och det kan vara, alltså det händer, det kan vara nervsvärt, och det kan vara psykologisk smärta, det kan vara som uttrycker sig som fysisk smärta. Precis, för det är ju också det, vad ligger bakom? Ibland är det helt enkelt att du ramlade när du spelade tennis. Eller så är det så att du lider själsligt. Så det onda är alltid värt att både ta på allvar, och det gör man ju ofta, för smärtan är ju en varningssignal. Men att också titta närmare på. Och jag känner några som lider av kronisk smärta, och det är också så speciellt. Jag har så svårt att föreställa mig hur hemskt det är. Och när, för som du sa för en liten stund sedan, jag skulle aldrig kunna leva med smärta. Det kanske inte de kunde heller. Nej, egentligen. Men de har lärt sig att göra det. Och det skulle säkert jag också göra om jag var tvungen. Men det är ju inte, och i och med att det är komplext, det är ju inte alltid, det är ju flera vägar som man kan ta. Och det är inte alltid helt enkelt på den heller. Jag tror att ibland är det ju en gradvis invänjning. Att en smärta kommer in i ens liv, som migrän till exempel, och så återkommer den hela tiden. Sen kan du ha kronisk smärta som du får helt enkelt bara, det går inte att lindra så mycket, du måste hantera. Och då har du den situationen. Men jag tror vi människor är väldigt anpassningsbara hela tiden, ska jag säga. Det är ju, sker ju gradvis anpassningar jämt till våra olika situationer. Fast vi ibland hamnar i ohållbara saker. Men just en sån här smärtsituation, ska jag säga. Det kan ju vara värt att säga då, när vi har de här kroniska smärtorna i minnet, att en stark, riktigt stark akut smärta, den tar ju över hela vår fysiska varelse. Och nu fokuserar jag framförallt på fysisk smärta då. Den blir en totalitet. Det finns ingenting annat som du förhåller dig till just då. Och vi är ju programmerade i hjärnan för att undvika smärta. Det ska man också komma ihåg när vi pratar om distraktioner och såna här saker. Att vi, våra reptilhjärna, vi undviker smärta. Ja. Vi är programmerade för det. För den är fara. Ja, för den innebär fara. Det är en varning. Ja. Och när vi är övertagna av den här smärtimpulsen så blir vårt enda fokus att bli av med smärta. Att komma bort ifrån smärta. Vi funderar inte så mycket på hunger, vi funderar inte så mycket på törst, vi funderar inte så mycket på vad vi ska se på TV. Nej, eller arbetsuppgifter eller vad det nu kan vara, utan det blir allt. Och
det är också ett sånt här lager till hur vi förhåller oss till smärta. Att vi har väldigt djupt rotade impulser och drivkrafter som för oss framåt i smärta. Får jag berätta om min kompis? Ja, som lever med kronisk smärta. Inför det här avsnittet så träffade jag henne, inte bara för att prata om smärta, utan vi brukar ses och fika. Och då, jag har ju känt henne sen vi var 17 år och nu är vi över 50, så det är ju ganska många år. Och jag vet när smärtan kom in i hennes liv, och det var vid hennes första graviditet när hon var 20-någonting. Mm. När hon fick sån här bäckenuppluckring. Aj, aj. Ja. Och det, det gav inte med sig efter att hon hade fått barnet. Liksom satt kvar en del, och då var det ju i bäckenet, och sen så har hennes rygg så sakteliga, hon har 5 barn, så att hon har utsatt sig mycket, och efter 5:e barnet så fick hon verkligen konstant värk, och särskilt i nacken. Och hon jobbar heltid, lever precis som vanligt, och jag frågade, hur gör du? För jag vet att hon äter inte särskilt mycket smärtlindring heller. Nej. Hon går inte på medicin. Nej. Och troligtvis verkar nästan som hon kanske har någon fibromyalgiaktig, men hon har aldrig fått en diagnos och så. Och hon bara sa att på morgonen är det värst, hon är jättestel, hon har jätteont, men hon har valt att sätta livet framför smärtan. Och det låter kanske som en klyscha, men jag känner ju henne och vet att det är. Hon har bara bestämt sig för att nej, det här får inte ta så stor plats. Och ändå så tar det stor plats, för hon har ont och hon har andra krämpor också. Och hon har råkat ut för mycket och hon har behandlats för bröstcancer. Och där, när man äter antihormon, så kan man få ledvärk. Och det har hon också fått. Så att hon har ont, hon har mycket ont. Och hon tuggar sig igenom det på ett sätt som... För jag frågar också, hur gör du? Brukar du slappna av? Går du på yoga? Och det gör hon inte. Nej. Men hon tränar. Hon promenerar och hon styrketränar. Och hon säger också det, att om hon inte gör det så blir det värre. Så när det har varit värst är det när hon inte har kunnat röra sig. Så för henne är det rörelse och en attityd av att det här kommer inte först. Det är ju oerhört starkt och fascinerande att tänka på att det hon gör i praktiken, skulle jag säga, att hon gör en mental distinktion mellan smärta och lidande. Yep. Och det är ju en djupdykning i sig. Ja, vi kanske kommer göra ett annat avsnitt också. Ja, det kommer vi göra. Men här ser man det i praktiken hos en vanlig människa som jobbar på, som lever ett liv som vem som helst. Och hon bara har skapat det där glappet. Precis. Och jag tänker på, för att vara lite storvulen. Ja, jag var det. Jag tänker på citatet av Descartes. Mm. Jag tänker, alltså är jag. Mm. Nu får jag bli lite filosofisk. Mm. Men vi, upplevelsen av oss själva som individer och vad som händer hos oss runt oss är ju väldigt mycket genom våra tankar. Mm. Det är ju någonstans, det är också en hobbyförklaring. Ja, men vi kör med det. Men om vi kör med det och bara tar det där på ytan så här långt. Att hon använder ju sina tankar för att avgöra sin upplevelse egentligen och bestämma vad det är som får ta störst vikt. Och om vi har en smärtsituation som hon ju verkar ha fått en stor portion av i sitt liv och behöver hantera på något sätt, vad ska hon göra? Det kanske är så att det går inte att behandla bort den, eller så kanske det är så att hon inte vill medicinera bort allting eftersom det är så mycket större biverkningar eller påverkande på annat sätt. Utan vad står hon kvar med? Mm. Och hon står kvar med saker och ting hon kan göra med kroppen och en massa hon kan göra med sitt eget mindset. Mm. Och det finns ju ett annat citat som är pain is inevitable, suffering is optional, tror jag att det är. Och det kan jag tänka på, och så tycker jag att det är ganska storartat om man klarar av att göra den distinktionen om man har stark fysisk smärta. Ja. Men det är någonstans där det handlar om vad upplevelsen av smärtan får vara. Att hon kanske kan acceptera att det gör ont. Men hon kan inte acceptera att hon blir tagen gisslan, kanske. Nej, och det är precis det. För jag sa så här,
tänker du ibland att oj vad ont jag har? Och sa han, ja det kan jag göra på jobbet. Den kan känna att åh, vad det gör ont. Men sen så trycker hon undan det igen. Ja, nej, hon är en väldigt, det är som en, jag ska säga att hon är en förebild, men alla har sin egen smärta. Man kan inte säga att alla ska göra på samma sätt. Det kommer vi också prata om. Men jag tycker det blir ju så att vi glömmer ju bort, vi som är nära henne, att hon har ont. Ja. Sen förstår man ibland och inser just det. Så att det är inspirerande. Ja, det är det verkligen. Ja. Och jag tror först att det går att på allvar förhålla sig till det. Mm. Jag kan ha fel här, men att på allvar förhålla sig till smärthantering, det är nog svårt för oss som för närvarande inte har någon stor fysisk smärta att göra. Det här är ju någonting som för henne då med kronisk smärta pågår hela tiden, varje minut, varje dag, hela tiden. Ja. Och ändå vill har såklart chansen att leva ett så härligt liv som möjligt. Sen går hon ju på sjukgymnastik ibland och massage och akupunktur och kostar på sig sådana saker. Men hon säger det, rörelsen och sen inställningen. Så att, det är något att ha i åtanke eller att komma ihåg ibland. När man pratar om fysisk smärta så är det ju många läkare såklart som uttalar sig om det här. Och man pratar om allt från levnadsvanor, att inte dricka för mycket kaffe, alkohol och flera sådana här levnadsråd som vi yogisar är väl förtrogna med. Ja, precis. Men så pratar man ju också om att se till att man lyfter rätt, att man arbetar rätt, man sitter rätt, man sitter vid datorn rätt. Sover rätt. Men också, precis som det där, att röra sig. Att vara i rörelse. Våra kroppar är skapta för det. Kronisk smärta och yoga har man ju forskat på. Vad säger man? För det har skett lite här och var på olika platser. Och återigen så finner forskningen att smärta är komplext. Och att man kan åtkomma en hel del smärtbesvär på olika sätt mellan yoga, meditation och mindfulness-praktiker. Absolut. Men också samtalsterapi. Och de får ungefär, i många undersökningar, ungefär likvärdigt utfall. Men det är en tydlig förbättring. Och det har ju mycket med hur yogan kanske påverkar vår uppfattning om nuet. Hur det kan frigöra tankar eller fri oss själva från tankar och så vidare, men också rörlighet i muskler och så vidare. Det finns många förklaringar, men vi ser att det kan komma in. Restorative yoga och yoga nidra är två saker som man kan se sticker ut lite grann vad det gäller återhämtningspraktiker. Och sen har den mesta forskningen på smärta gjorts på Iyengar och hatta yoga och vinni yoga tror jag att det är. Ja. Sen finns det ju de som gör sin egen forskning, som till exempel migrän yoga som Per Söder tror jag han heter, tagit fram. Han har ju utifrån sitt eget lidande, sin egen migrän, och sen när han kom i kontakt med den medicinska yogan så har han tagit det därifrån. Och när jag nu har drabbats lite av migrän här så har jag gjort en del av de här övningarna. Och det är ju en som ökar blodcirkulationen till hjärnan. Den här när man har lejonarmar eller man har som spända armar som man växlar framför huvudet. Och den hjälper mig. Sen är ju många, alltså det här bygger ju på att man gör en återkommande yogisk praktik som sen får liksom bli ens vana. Det är det som gör att det kanske förändrar migränen, det är väl det som har hänt honom. Men om jag gör den här när jag har ont i huvudet, för så ont i huvudet har jag inte haft sen, då känner jag mig bättre. Tyvärr är det så att när jag väl har slutat sen så kan huvudvärken komma tillbaka. Så du får vara en lion på hela tiden. Ja, precis. Men jag tycker ändå det är så läckert att där är det ju en fysisk, där pumpar man upp blod i hjärnan genom sina armrörelser. Så att det händer något och lindrar i alla fall för mig då en stund. Det jag tänker på direkt, det är ju det här med flöde. Ett flöde i kroppen som är ohindrat hjälper ju väldigt mycket. Alltså när jag säger väldigt mycket så menar jag allt ifrån
den här allmänna känslan av välbefinnande till att hjälpa till med rena smärttillstånd. Mm. Och vi vill ha till ett flöde. Ja. Det får vi när vi rör oss, det får vi när vi öppnar vissa kroppsdelar. Ja, och i flödande sekvenser, det är de typen av yogaformer också. Så det finns någonting i det här med vätskorna, flödet i kroppen. Och inga stopp i rören. Och då ska jag säga det som en liten, vi är inte riktigt färdiga ännu med det, men bryggan över sen som kommer till det här med känslomässig smärta, det är ju också att eftersom vi är energivarelser så vill vi ha ett flöde i energin också, vilket har en direkt påverkan på känslomässiga smärta. Ja, verkligen. Jag tänker också på det här med värme och kyla. Där är det också väldigt olika. Värme kan ju öka flödet, tycker jag. Mm. Och det var faktiskt så när jag låg där på sjukhuset med min efter operationens smärta, så fick jag värmekudde att ha på magen. Eller sådana här, jag vet. Just. Ja, bovete, havre? Nej, det här var sådana här som man också kan ha som värmare i fickan när det är kallt. Alltså man knäcker till dem och så blir de varma. Ja, just det. Sådana som jag har när jag åker skidor. Ja, som alltså. I pjäxorna. Ja, fast det här var något större. Men i alla fall, det hjälpte väldigt bra. Ja. Och ibland när du har en akut skada så kanske det är kyla som hjälper. Ja. Då kanske flödet ska stanna ner. Men just det här för att öppna så är värme en väg också. Mm. Om man ser kroppen som ett system av kanaler där det inte får vara något stopp. Och det är ju också så enkla ryggövningar inom yogan, tycker jag. Om du har lite stel värk eller om du har sträckt dig, allting. Om det är, vad ska vi säga, lite smärta, lite ont, så hjälper det. Och här kommer du ju så bra över till någonting som du och jag pratar om då och då. Och det är det här med aj och oj. Ja, jag tänkte precis på det. Ja. Det är ju ett uttryck som jag hörde första gången utav Vivica Pasquier och Maja Tellegård. Mm. Att känns det aj, då är vi inne på smärta. Och i ett yogapass eller i livet, känns det aj, då är det en varningssignal att man behöver stanna upp eller se över där. Ja, det ska inte vara aj. Det ska inte vara aj. Det ingår inte aj, nej. Men det gäller ju att då kunna se skillnaden på vad som är aj och vad som är oj. Mm. Och oj kanske är mer av ett obehag där man kan känna en ovana, en ny sensation. Ja. Eller att man kommer i kontakt med någonting. Mm. För vi vet ju till exempel i yogan att när vi gör höftöppnare, det är ju typiskt sådana där aj eller oj ställe. Där en ren, riktig skärande höftsmärta, då skulle jag rekommendera att sluta med övningen. För det är inte bra. Men när man har ett obehag, det kanske reser sig ett antal känslor. Något som är nästan invärtes klåda, som en våg av det här måste jag ta mig ur för nu. Det här är obehag, nu, obehag, obehag. Ja, och den, det är ju lätt att tro att det är smärta. Ja. Att tänka, farligt, farligt, bäst jag tar mig ur det här och så handlar det om något annat. Men tycker du det är svårt att skilja på aj och oj? Nej, det tycker jag faktiskt tycker inte. Jag heller, för aj är så tydligt att det här är inte rätt. Och just när jag hör det beskrivas på det här sättet så blir det så glasklart. Mm. För aj är någonting annat än oj. Mm. Och det ska inte vara aj. Och det är ju många som tycker att yoga, särskilt när man är ny och kanske gör yoga med mycket stående positioner och trianglar och vridningar och solhälsningar och så, man tycker det gör ont för att det är jobbigt. Ja, det sträcker och det drar och det är muskler som vi kanske då som är spända av olika slag. Ja. Jag menar, pratar vi till exempel om höfterna så vet vi ju att i höftböjaren sitter där får vi ju direkt respons på kamp och flykt. Mm. Så är vi stressade så knyter det ihop sig där. Mm. Vi vet också att vi har en stor energipunkt där i andra chakrat. Ja. Vi vet också att vårt parasympatiska nervsystem har en massa nervtrådar i korsryggen och i ländslutet. Så det finns väldigt, väldigt mycket energipassager då, eller vad vi ska kalla det för, där. Och när vi kommer i kontakt och kanske öppnar höfterna, då kommer det kännas en massa saker. Och är det ett område där vi har känslor som är oförlösta, då kanske det kommer både rycka, trycka, dra och vi pinas lite helt enkelt. Mm.
Ja, det är spännande. Men det är där. Och där tror jag också att det är lite olika. Om du är van att röra kroppen och van att vara i rörelse och van att känna saker och kanske har tränat andra saker, så då är du van vid att det känns. Mm. Men det finns ju många som faktiskt är, som har skyddat kroppen från rörelse, som är rädda för, och då kan ju en vanlig sensation av ansträngning faktiskt förväxlas med smärta. Ja. Att det blir, ja men det här var jobbigt. Därför är det farligt. Ja, och cirklar vi tillbaks till att det här skyddet då, eller det här kanske, det kanske är så att vi, om det är det våran upplevelse är, att det är våran reptilhjärna som har kickat in, som ska till varje pris skydda oss från smärta. Mm. Och att vi därför så undviker så hårt, och då kanske den här vägen då via ojet blir till självacceptans och kroppskännedom och tillit till både den egna kroppen och att man kan hantera det som händer. Ja, det är spännande med smärta. Mm, det är det. Mm. Och då har vi bara skrapat på ytan på den fysiska smärtan. För vi vet ju att det finns ju många områden som vi har. Ja, men det finns ont i magen, det finns fibromyalgier och liknande, alltså där hela kroppen är kanske påverkad. Mm. Andra interna sjukdomar, huvudvärker och så vidare, där det finns specifika yogiska recept för hur man ska komma vidare. Och alla, nu ska jag är lite slarvig så här också, men all ryggsmärta, eller mycket av den ryggsmärta, är ju yogan en väldigt bra väg ifrån den smärtan. Om man inte har ett diskbråck som kanske kräver en helt annan vård till exempel, eller något annat. Det kommer jag ihåg, vi hade en yogalärarkompis som hade diskbråck när hon gick yogalärarutbildningen. Just precis. Och hon berättade ju också att där är det ju, det går inte bara att säga gör ryggflex eller katt och ko, utan det är lite annat som gäller. Men hon gick en hel yogalärarutbildning trots ett diskbråck som då var under läkning. Mm. Så det var mycket hon inte kunde göra, men hon lärde sig precis vad hon kunde göra. Jag tyckte det var så också en sån här berättelse om hur man har bestämt sig för att komma tillbaka. Ja. Hon berättade, hon hade en tältsäng på sitt kontorsrum där hon inte kunde sitta eller stå, så låg hon och jobba. Och det låter ju helt galet, för samtidigt var det ju hennes väg till läkning. Ja, och hon lyckades ju med en kombination av stöd och hjälp då, varav yogan var definitivt en av dem, komma just tillbaka till att kunna göra mycket rörelse som jag såg i alla fall. Ja, hon var häftig. Ja, mycket. Ja, men nu ska vi glida över mot det emotionella. Det känns lite som vi är där, för att nu börjar vi ju hamna i de här spända axlarna som värker. Varför är de så spända? Ja. Och var kommer det ifrån? Och den här ont i magen och... Ja, nu kommer vi in på smärta som kan vara hur hemsk som helst. Ja, den känslomässiga eller psykologiska smärtan. Ja, och som ändå kanske inte har... Man kan inte säga att jag fick en sten i huvudet, utan det finns där ändå. Den är lika påtaglig. Har du något exempel på en fysisk smärta som har en emotionell grund? Att du kan säga... Du beskrev ju lite hur rädslan gjorde din smärta kanske ännu värre när du inte fick luft, men... Ja, det har jag ju förstås. Ja. Eftersom då, till skillnad från den fysiska smärtan, så har jag haft en del emotionell smärta. Mm. Och kanske är mer bekant med den faktiskt. Ja. Jag ska säga så här då, och nu blir jag lite betänksam när jag säger det här, för att det känns som att jag refererar ganska ofta när jag får frågor om såna här saker till ett speciellt tillfälle eller till en speciell process i mitt liv. Men när jag skulle börja gå i terapi, eller innan jag förstod att jag skulle börja gå i terapi, så hade jag en känsla av att vara åtsnörd, begränsad över bröstet. Och ont i magen. Ja, det kändes som att det jag kan bäst beskriva det var, är som att jag skulle ha på mig en alldeles för trång korsett. Mm. Det har jag för sig aldrig haft på. Men om du hade haft. Ja. Om jag hade varit en 1700-tals dam så hade det varit en relevant. Ja. Men i alla fall, och det här kanske inte kvalar in som direkt smärta. Men magen gör nog det. Och att jag hade
diverse diffusa smärtkänslor då i överkroppen, runt magen, tarmar och över bröstet som tryck då, skulle jag säga. Och i samband med att jag kom närmare en insikt av att jag kanske skulle behöva göra någonting, ta professionell hjälp, så tyckte jag att de här besvären ökade. Det blev som verkligen det här med att smärtan kan vara en signal. Ja. Var ju jättetydligt sen när jag väl sen började gå i terapi. Och då jag kunde, när jag tog mig an det värsta, det som jag tyckte var värst, så kunde den fysiska smärtan skjuta upp i kroppen under terapitillfället. För att sedan, när jag hade mer och mer förlöst det hela, släppa och avta och försvinna. Ja, coolt. Ja, så det är väl min upplevelse. Ja, jag måste säga att magen är och det är ju säkert så för väldigt många av oss, att ha ont i magen, vilket jag väldigt sällan har av, vad ska vi säga, jag kan äta vad som helst nästan utan att få ont i magen och sådär. Så att jag har inte så ofta ont i magen. Har jag ont i magen så är det ofta för att jag är nervös. Mm. Och då är den smärtan, det är ju inte som att ha blivit opererad, utan det är ju som en pulserande, inte som en kniv utan mer som någon obehaglig kyla som verkar. Alltså som om jag hade ätit för mycket glass. Men som någonting som gör ont. Men eftersom jag vet ganska tydligt att det är nervöst också, så förknippar jag egentligen inte som smärta. Men det är klart att det är smärta. Ja. Jag kom i kontakt med begreppet pain body. Ja. Ja, och jag säger att jag kom i kontakt med det. Det är ett begrepp som jag i alla fall bara har hört egentligen med ifrån en person som heter Eckhart Tolle. Mm. Som har skrivit ett par böcker. The Power of Now, många känner till det. Och A New Earth. De två böckerna. Ganska känd i våra kretsar. Ja, det är han ju. Men alla kanske inte känner till honom. Nej, många yogisar läser Eckhart Tolle. Och sen tänker man synkronicitet. En av våra tidigare gäster i podden, Kristina Kumlin, hade en diskussion om det här i ett forum som vi var med i. Ja. Och, hur översätter man? Ja, precis. Body of pain. Ja. Eller pain body då. Pain som body han, kanske Och jag tycker det här är otroligt intressant. Jag ska förklara lite grann vad jag menade. Mm. Men i samband med det här så var jag med om en sak själv. Mm. En person i min närhet slängde ur sig en förflugen kommentar. Mm. Maskerad som ett skämt. Mm. Som triggade mig något ordentligt. Du blev arg. Ja, jag blev arg. Mm. Och jag tänkte under tiden att jag kanske blir lite väl arg inuti här. Och inte bara arg, utan jag skulle säga att den förmörkade mitt sinne. Mm. Förstår du vad jag menar då? Ja, den svepte och tog över. Ja, den svepte och tog över. Mm. Och jag tänkte jättemycket på den här kommentaren. Och varför jag kände så otroligt starkt för den. Och varför den tog så hårt när den egentligen kanske man skulle kunna skratta bort eller säga att men säg vad du verkligen menar. Mm. Ja, till personen som hade sagt det. Men kände du sviken? Nej. Blev du ledsen? Eller var det ilska som var det? Nej, sviken är nog inte orden, men jag ledsen var jag väl också. Jag var triggad känslomässigt på alla de här lite energikonsumerande känslorna som ilska, rädsla. Ja, var lite ledsen kanske ändå då, ska jag väl säga. Men de andra var lite mera övertagna. Jag kände mig kanske hotad. Ja. Det är nog, ja. Ja. Mm. Om jag ska vara ärlig. Mm. Ja, och det ska jag. Sen, efter det här telefonsamtalet, en stund senare, så fortsätter jag att läsa lite grann om det här med smärta och emotionell smärta. Och då dyker Eckhart Tolle och pain body-uttrycket upp. Ja, smärtkroppen. Ja. Och den här smärtkroppen då, det här är ett sätt att beskriva ohanterad gammal smärta, rädsla, sorg, ilska. Är det som en, eftersom han kallar det kropp, är det som en kropp i en, alltså som en fast materia nästan ja, i den? Typ faktiskt. Ja. Om jag skulle beskriva den
så skulle jag faktiskt vilja ta en annan talare som jag, vi har pratat om honom förut, en indisk man som jag faktiskt inte riktigt kommer ihåg vad han heter. Men den han, indiska mannen kan vi kalla honom. Den enda indiska mannen. Ja, som har något att säga. Ja. Han har något att säga i alla fall, och det är bra. Han pratar om det här med, som många andra talare och författare gör, med att människan är energivarelse. Det är ju du och jag helt med på. Och alla känslor, och där också all emotionell smärta som man inte fullt accepterar och möter, skapar densiteter i kroppen. Just det. Tyngd och täthet. Ja, och när de här tätheterna finns så kan det då inte flöda fritt. Vi blir begränsade. Återigen, stopp i rören. Ja, exakt. Mm. Och om vi då tar Eckhart Tolles begrepp om smärtkroppen, så är det här en kropp som är byggd av all vår icke-accepterade, icke-fejsade, smärta, ilska, alla de här stora känslorna som vi då lagrar. Och lagrar så till den grad att de faktiskt tar en form. Känns som värsta sophögen. Ja, faktiskt. Jag ser någon slags grå, kletig grej här. Vet du vad jag ser? Jag ser den här anden i Spirited Away. Har du sett den? Jaha, filmen? Den här stora som de måste tvätta. Och så... Det är bra. Svart, också som en kletig typ. Ja. Ja. Ja, men det kanske är något sånt. Ja, vi får alla fundera ut hur vår smärtkropp ser ut. Och så göra en teckning. Ja, men faktiskt, det är ingen dum idé. Nej. För ju mer man illustrerar saker och ting och skriver dem, så är det ju... Nu fick jag också upp en orättvis bild av den där lilla håriga, svarta barbapappabarnet. Men han är så mysig. Ja, han är jättegullig. Förlåt. Ja, han är ingen smärtkropp. Han är ingen smärtkropp, men han kanske har en. Ja, eller han är så happy. Mm. Ja, vet jag. Mm. I vart fall så ligger den här i oss och... är väl egentligen inaktiv tills den blir aktiv. Och när den blir aktiv? Det är av olika triggers som på något sätt hakar fast i de här gamla känslorna och väcker upp den. Det där känner jag också igen så väl. Jag har inget konkret exempel som du, men jag vet ju ibland när ilska och andra känslor, sorg, väller upp utan... att jag tycker ens att det finns en anledning. Då är det någon av mina triggers som någon har varit och ryckt i eller som har aktiverats. Och triggers, jag ska komma tillbaka till det, men de kan finnas inuti en och de kan finnas utanför en. Mm. Men det här är alltså en del av vårt ego, skulle man kunna säga. Ja, just det. Så att man förstår vad det här är för någonting. Mm. Och den behöver näring. Mm. Den vill ha näring. Mm. Och den vill gärna ha drama. Ligger självömkan i det här? Kan det skulle det vara absolut kunna vara. När tankarna börjar spinna, negativa tankar, som på något sätt föder den ena tanken efter den andra som bara är negativ, som gör oss till slut helt matta. Dränerar oss på energi. Det är som att då suger den här smärtkroppen upp energi. Och sen lugnar det sig efter ett tag. Har det en lite koppling till vårt negativa sinne? Om man skulle se på hur, när vi ser saker och ting svartare än vad det är. Alltså, ja, man skulle ju kunna säga så här att vi har ju vårt mind. Mm. Det här med mind versus ego, det ska vi faktiskt gå lite djupare in i. Men det är klart att det här är, det negativa sinnet har ju en funktion att skydda oss. Ja. Men det här är också ute efter, men det här egot, den här smärtkroppen är ute efter att bevara sig själv. Så den har en egen agenda och inte alls intresserad av att du ska bli skyddad egentligen. Den vill bara ligga där och äckla sig. Ja, faktiskt. Mm. Om man ska vara lite brutal då och säga rakt ut. För dess enda syfte är egentligen att föda sig själv. Mm. Och om man undrar... Om man är för sig själv och känner igen det här att tankarna spinner, det blir negativa som föder den ena negativa tanken efter den andra som också dränerar oss på energi och gör oss alldeles bara utmattade av de här känslorna. Då kan man nästan vara säker på att man har triggat sin smärtkropp då.
Kan man bli av med sin smärtkropp? Ja, jo, nej. Ja, visst att du skulle säga så. Men man kan tygla den kanske? Ja, det är ju så att vi har vår egen trigger i oss själva. Mm. Men den gillar ju ännu bättre den här smärtkroppen att trigga och ta energi från andras smärtkroppar. Aha. Mm. Det känns som man har fått värsta parasiten här nu. Ja, faktiskt. Hur sitter din smärtkropp? Sitter den i en ryggsäck på ryggen eller har du den i kroppen? Den sitter inuti överkroppen. Aha. För alla? För mig. Ja, jag måste fundera på vad min Jag sitter. Tror att vi känner det där olika. Och jag tror också, för min egen del gillar jag att identifiera saker och ting. Och då tycker jag det är skönt att säga. Sitter i magen. Ja, då har du det. Det är lite olika. Mm. Så den där extra kilo. Ja. Alltså, och egentligen så tror jag så här. Att släppa taget om det grepp som smärtkroppen har om en. Ja. Det kommer ju uppleva att man känner sig lättare. Eller hur? Ja. Det var så jag tänkte också. Att det går att skaka bort en del eller frigöra och känna en lätthetskänsla. Mm. Mm. Men när du då triggar, när två smärtkroppar triggar igång med varandra. Ja, vad händer då? Då blir det action. Då blir det drama. Det ena drar i det andra. Och det bara eskalerar kan det göra. Om man hakar i varandra. Och det är tillräckligt också för att verkligen dra igång. Så då kan man ha en situation där någon triggas av det någon har sagt. Mm. Och så kommer responsen som då triggar den andra. Mm. Och sen går det från att ha varit en liten kommentar. Mm. Till bli någonting jättestort. Och så vid ett visst läge, efter, ja, det är ju olika tid, så står båda två, då när smärtkropparna liksom har fått sitt och är mätta för stunden. Mm. Vad var det som hände? Hur blev det så här? För det kan jag, och det kan säkert alla, känna igen. Just den typen av gräl, eller konflikter, där man sen inte kan komma ihåg vad det var som hände. Precis. Men vad hände med din smärtkropp då? Och den här saken. Ja, men nu var det ju så himla snillrikt. Och ibland blir man ju fascinerad av universum. Jag får ju bara uttrycka det på det sättet. Att eftersom tiden mellan den här triggern som jag exponerade mig för. Och att jag läste det här var så kort. Mm. Så fick ju jag en aha-upplevelse. Det här är inte första gången som jag har läst om det här. Nej. Men det var första gången jag tog ett kliv till i självinsikt just vad det gäller, jag vet inte hur jag ska beskriva det, någon slags obehagskänsla som kan uppstå för en viss typ av situationer eller kommentarer eller samtalssätt som jag har egentligen kanske avfärdat mest som att det här är svårt, det här gillar inte jag, det här har jag svårt att vara nära eller i kontakt med. Men nu helt plötsligt kanske insåg att okej, det triggas igång och det är någonting som reser sig i mig som har historisk betydelse. Mm. Och det är därför jag inte riktigt kan värja mig för hur mycket energi det här tar i mig. När man pratar om lösningar på det här problemet så kanske man först ska förstå att man hamnar i de här situationerna och sen så blir man chockad, vi som är med i det här. Mm. Att, oj, hur... Vad bråkade vi om? Eller vad var det här? Varför kände jag så starkt för det där? Eller vad det nu är för situation? Mm. Och så lägger det sig. Det kanske lägger sig några timmar. Det kanske lägger sig några veckor. Sen uppstår liknande situation. Och då kommer smärtkroppen i spel igen och behöver mer näring. Mm. Så att det man kan titta på, det är cykliskt här också. Mm. Du snurrar om igen. Och för att bryta det så behövs enorm medvetenhet i stunden. Att inte låta sig triggas när det väl sker någonting som vanligtvis. Att bryta sitt eget beteende. Och kunna hålla space för den här smärtkroppen. Mm. Och se vad det är att bara observera vad som händer. Att inte reagera, att inte bedöma den. Mm. Att inte göra någonting med den, utan bara titta. Ah, trigger. Mm. Nu händer det. Jag är med det här nu. Mm. Så där kommer man då.
då kommer den bråka lite mer med en inuti. Mm. Men ju färre gånger man ger en näring, desto mindre effekt har den på den och desto lättare blir det. Så när jag säger enorm medvetenhet så är det kanske inte bara det här att vara medveten, nu händer det. Utan stanna kvar i att inte reagera på det eller agera, bara sitta med det. Jag tror att jag har lärt mig det där utan att veta att det var en smärtkropp. Mm. Jag känner igen känslan av att förstå att nu håller jag på att tända åt fel håll. Ja. Nu är jag crazy fast det här är inte sant. Nu drog det här i den här barndomstråden eller känslan av att vara övergiven eller ledsen eller komma i andra hand eller vad det nu är. Och det är inte sant. Nej. Och jag kan säga att det här är ingen resa som jag gjorde på kort tid och jag är inte färdig med den än. Nej. Men jag kan känna så tydligt att det här är precis vad som hände. Jag kan säga också det här mycket när jag flyttade ihop med min sambo, vi blev en ny familj och det var så många saker som skulle jämkas och där det var så lätt att missförstå varann. Mm. För man har olika bakgrund och helt olika, man kliver in, ja, men som i alla relationer där man kommer med sitt bagage och så ska man börja bestämma vilket skåp som ska fyllas och så. Och jag var tvungen, tror jag, att faktiskt bromsa emellanåt, för jag hade också bestämt mig när jag gick in i den nya relationen att jag orkar inte bråka. Nej. Jag vill bråka så lite som möjligt utan att undfalla eller göra våld på mina känslor. Så, men jag sökte inte konflikt. Och det tror jag är väldigt viktigt att komma ihåg här. Mm. Att det är inte alltid uttrycket. För det finns människor som inte söker konflikt som kan bli övertagna inuti av de här triggerna också. Mm, nej, precis. Så. Det är nog, jag tror, men det är viktigt att du säger det. För att det blir ju som värst när det blir konflikter utav det hela. Ja, och så hade det varit för mig förut. Mm. Att jag lät allting liksom blabba ur mig och bli en konflikt nästan bara för att det kändes skönt för mig att gapa runt. Och då, om man nu tar hans sätt att beskriva det här, så är det ju så att din smärtkropp då fick näring. Ja. Det var skönt för den. Att gapa, bli gapad åt, eller vad man ska säga. Så är det ju. Jag tycker, ur ett slags emotionellt hälsoperspektiv, så är det också viktigt att det inte får ta för mycket plats i kroppen. Att en trigger inte leder till, som det kan göra i mitt fall, att jag kanske blir arg, men jag ägnar mig åt självkritik eller saker och ting som är... Eller att det blir oro för att det inte ska lösa sig. Precis, det har du rätt i. Ja, att man stressar runt och tror att nu har vi ett problem här som kommer, och så börjar katastroftänket dra igång. Och jag pratar ju jättemycket om hur jag ligger sömlös ibland i gryningen och tänker på saker och ting. Och nu när vi pratar om den här smärtkroppen så börjar jag fundera lite. Är det den som vill ha lite uppmärksamhet här i de svarta tankarnas tid? Och det vet jag inte. Men jag kan också berätta att på senaste tiden så har jag, när jag vaknar tidigt, det händer inte varje natt eller varje morgon, men jag har börjat, när hjärnan... Om jag går upp och går på toa och så börjar hjärnan sätta igång med någon slags rabblande av oförrätter eller påhittade ångestgrejer eller riktiga ångestgrejer. Vad det än är så börjar jag tänka, nej, det är inte dags än. Och det funkar jättebra. Ja. Jag skjuter ifrån mig och så kan jag somna om. Det är så här, stopp! Ja. Stopp! Och så försöker jag tänka på någon sån här, lite som Sanna Edins Happy Heart liksom. Ja. Kärlek, ljus, värme, några sådana. Och så bara stopp. Så att jag börjar vinna. Ja, det är klart. Ja. Det är så bra. Ja. Så om du som lyssnar också brottas med svarta tankar i gryningen, så kämpa på. Och det är ju någonstans det här med löken igen. Att vi kommer i kontakt med mycket en vända och då lär vi oss någonting. Kommer kanske till en insikt och så går... En vända till och en vända till. Och det är ju det som är både det härliga och det kanske utmanande också med den här typen av väg och resa att ta. Det är att vi kommer stöta på de här
jag ska inte säga hindren, för det är också utvecklingsmöjligheterna, ja, är det ju. Ja. För på samma sätt som vi, när vi pratar om oro, att oro kan vara en lärare, så kan också smärta vara en lärare. Mm. En drivkraft till förändring, en drivkraft till att göra någonting nytt. Och jag tror ju att vi kanske bearbetar oss igenom saker till stor del. Mm. Sen kommer vi möta det igen och se hur långt vi hade kommit, ja, kanske. Det finns ju ett idealiserande av smärta också, det här no pain, no gain. Att, ja, vi ska gå igenom, att vi ska renas och vi ska ta oss vidare och allting sånt. Och det vet jag inte om jag köper rakt av sådär. Men, och särskilt inte när det gäller, ja, emotionell smärta och inte heller fysiskt. Liksom. Det måste inte göra ont. Men vi kanske ändå ska acceptera att smärta är en del av våra liv som vi kommer möta. I, ja, olika situationer, mer eller mindre. Ja, och vi är ju, hur det än är, i det mänskliga livet, det här med att vara en individ och en del av något gemensamt, så fokuserad på polariteter. Det är natt och det är dag, och det är svart och det är vitt, och det är glädje och det är sorg. Och vi rör oss mellan de här spektrarna hela tiden. Mm. Det finns massor med positioner däremellan, men det verkar vara en del i att vara människa, att uppleva allt, faktiskt. Mm. När jag uppdagade, kanske då än en gång för mig själv, fast med Eckarts beskrivning precis för ögonen, så skrev han då att rekommendationen var att sitta med det, vilket jag tycker är helt lysande, för det är det man gör kanske med i meditation också, att bara vara i närheten av det. Mm. Att tillåta att det finns, men inte nära det. Och jag har en sägning som är mer så här: jag ser dig. Mm. Jag ser dig. Mm. Och sen så, som en nick till att jag ser att du är där. Du behöver inte mer uppmärksamhet, tänker jag då. Och då kan jag märka att det lägger sig. Och många sådana här känslovågor tar ju bara 90 sekunder innan de blommar upp, ebbar ut. Då kan man bara vänta och hålla sig lite. Mm. Ja, det är ett bra sätt att tänka. Jag ser dig. Sen om man är mer inne på yogisk filosofi, så skulle jag säga att smärtkroppen, det är ett sätt att beskriva det. Mm. Man skulle kunna ta det här med att sinnet får missfärgningar, vilket gör att vi får en liten annan eller förvriden perception, vilket gör att allt vi ser och allt vi tar emot tolkas igenom det här begränsade filtret, så att vi kanske ser något annat än vad det är, till exempel. Det skulle kunna motsvara en del av det här. Mm. Så, ja. Det finns där. Och om man ska, är det dags att börja titta lite på vad vi kan göra? Ja. Och ja, hur vi lär oss hantera smärta. Vi pratade lite om min kompis och hennes sätt att distansera sig, ja, och inte låta det bli huvudpersonen i sitt liv, utan att smärtan inte fick ta över. Och vi pratade lite om migrän och hur du kan göra vissa yogaövningar för att öka cirkulationen. Och där har vi ju, om man ska sammanfatta, all yoga som sätter fart på din cirkulation hjälper ju mot fysisk smärta på något sätt. Mm. Om det inte är så att du har en skada som gör att du inte ska röra på ryggen eller armen eller benet eller vad det är. Men allting som får det att flöda lättar. Och det har jag också kommit i kontakt med sjukgymnaster som säger, ja, det är klart att det finns vissa, om man har öppna sår och sådana saker, ska man inte kanske sätta sig igång och jogga. Nej. Men om vi tar det här med det som brasklapp då. Ja. Så att sitta still och att vila, det är svårt att få någon riktig förbättring utav det. För det enda som händer när man har vilat klart, det är att man är på det igen och att det kanske smäller till ännu värre. Så att rörelse är just vägen till att komma runt eller komma förbi eller att lindra eller hantera. Så att,
att röra sig, att motionera på det sätt man kan. Men se till att, just som du säger, flödar i kroppen. Ja. Och sen har vi ju då, det är ju så självklart som vi nästan inte ens nämner det, andningen som lindring. Och det är ju det som man lär sig innan man ska föda barn, att man kan använda sin andningsteknik. Och det är ju för att hålla fokus och syresätta kroppen och också distansera sig från smärtan och skapa ett glapp. Skapa också glappet mellan smärta och lidande. Mm. Och det här kan man ju använda under tiden smärtan pågår. Mm. Sen kan det vara svårt. Ja, det kan det mycket vara. Mycket svårt, för det vittnar vi ju båda om här. Ja. Att det går inte att få till andningen när det gör för ont, tyvärr. Samtidigt kan man kanske hjälpa sig själv med att försöka. Man försöker, tycker jag. Och sen märkte jag att eftersom andningen inte blev så djup som jag ville för att jag hade ont, så hjälpte det inte så, men eftersom jag ändå strävade efter att få den djupare och höll igång den, så är det klart att det lindrade efter ett tag. Och du satte ditt fokus på någonting annat. Jag hade faktiskt en som kom på min yogaklass en gång som berättade att för hon hade precis piercat sig, att smärtan försvann från piercingen efter yogapasset, att det hade liksom också lättat eller gjort ett glapp. Vill jag inte rekommendera yoga för den som är nypiercad, men det var intressant att få höra det, att hon berättade det, att det faktiskt gjorde det var mindre ont. Ja, men det har med det här sensoriska systemet och hur yoga och meditation påverkar hjärnan. Ja. Och sen om du har en djup andning till vardags så minskar din generella mottaglighet för stress och sådana saker, vilket också påverkar hur du upplever smärtan, tar emot smärtan, så det finns. Det vi inte pratar om här, som får lämnas till andra experter, det är ju medicin. Ja. Det är klart att man ska ta hjälp av medicin om det behövs, men vi behöver inte säga mer om det. Nej. Så, utan vi är på den här platsen. Ja. Mm. Det holistiska perspektivet, att ta hjälp i flera dimensioner, för alla olika lager. Ja. På energinivå, på fysisk nivå. Eller en vanlig vårdcentral. Ja, verkligen. Mm. Så det är vi inte på något sätt emot. Nej, det är bara att det är inte vårt område att prata om. Har vi något mer? Ja, vi pratar om kosten för att stärka upp kroppen egentligen. Mm. Dels så för den ju vitaminer som påverkar i hela vårt system, absolut. Och jag säger det här är komponenter. Mm. Och en del av de här matvarorna i kombination med varandra. Mm. Det kan ju finnas inflammationshämmare och det kan finnas livsmedel som hjälper oss att ta upp andra livsmedel. Men att ha en kosthållning som stöttar friskhet, återuppbyggnad, återhämtning, allt sånt. Mm. Ja, sen är det ju också så att det finns rekommendationer från olika föreningar och forskningar som säger att 20 minuters meditation per dag, om man har smärta, ger en tydlig skillnad. Det tror jag på. Och sen att alltid gå till botten, att lära sig om det som man har, som gör ont på något sätt. Om det är så att jag har jätteont i ryggen, lär mig om ryggen då. Mm. Ta reda på vad som finns och undersök vad som kan hjälpa mig överhuvudtaget. Mm. Sen finns det ju smärtlindring i form av akupunktur, utav tensmaskiner och utav distraktioner. Och då menar jag inte att man ska dricka alkohol så man inte känner smärtan, men kanske en rörelse. Nätpoker. Precis, det vill jag rekommendera. Ja. Nej, men att ta till, som du sa, stopp, nej, inte nu. Om vi pratar om känslomässig smärta. Mm. Det kan vara svårt att få slut på smärtan från ett opererat ben, kanske. Genom att säga stopp. Men det här är så, eftersom vi har börjat krafsa oss runt smärta och allt det handlar om och djup och så, så är ju de här tipsen för att hantera både emotionell och fysisk så himla enkla. Att det är, återigen, det handlar om din andning, det kan vara meditation, det kan vara den enklaste av yoga i ren fysisk form. Det behöver inte vara något avancerat, utan mjuka rörelser. Det kan vara återhämtande yoga som restorative och yin. Eller vilken form man än gillar. Eller vilken fysisk träning man än gillar. Om det är vattenjumpa eller om det är löpning. Det är allting.
allting som får det att flöda har en effekt mot smärtan. Och vi lägger ut några tips på några favoritmeditationer, men annars så tror jag att du som lyssnar säkert vet vad som, för vi vet mer än vad vi tror också när vi väl börjar titta på det där. Vi vet vad som får oss att må lite bättre. Ja, jag om skulle vi bara faktiskt orkar lyssna. Ja, och jag skulle faktiskt också samtidigt slå ett slag för kroppsskanning och återigen yoga nidra. Ja. För har man fysisk smärta tycker jag att det kan finnas en känsla av att äga situationen när man skannar kroppen. Mm. Att man faktiskt går igenom den. Man är så att säga på den plats det gör ont till exempel. Och det, jag ska inte säga att det är bara fysisk smärta, för det är absolut emotionell smärta också. Men att man ger sig själv en chans att vara med det som är. Ja. Mycket bra tips. Ja, jag tror det här var allt för idag. Det var det. Ja, så vi kommer fortsätta att gräva oss vidare i ämnet smärta. Och smärtlindring. Just det. I kommande avsnitt. Och kanske ett premiumavsnitt. Ja, det ska vi göra. Man blir ju fascinerad, det får man ju säga. Ja, och jag får återigen lite sådär tröst och tillit. Ja. Av tanken att det är så mycket vi kan göra själva. Mm. Ja. Ja, det är betryggande. Mm. Om ni vill berätta för oss någonting om smärta, emotionell eller fysisk eller både och, så skriv gärna till oss. Och vi kommer ha en frågepodd framöver, så har du några frågor om ämnet så fråga på, så ska vi se om vi kan svara. Och jag har en mejladress som är jenny@yogiskt.se. Och jag finns på cecilia@yogiskt.se. Och så finns vi på yogiskt@yogiskt.se, så skriv gärna till oss. Ja, skriv gärna till oss. Vi gillar det så mycket. Och vi tar tacksamt emot ekonomiska bidrag för att vi ska kunna fortsätta driva podden. Och det gör vi på Swish. Mm. 1233 021060. Det var vårt Swish-nummer. Ja. Ja, man kan också bli månadsgivare på patreon.com. Just det. Det stavas patreon.com. Och där kan man gå in och söka upp yogiskt.se. Mm. Och vi säger tack. Det gör vi. Ja. Ha det bra. Ha det bra. Satnam. Satnam.